Hejsan! Nu börjar det närma sig jul och då tänker jag koka 2 olika sorter av godis på getmjölk. Det ena heter cajeta. Det är en mexikansk getmjölkschinoski och det är jättegott, jättegott. Och sen ska jag koka fudge på getmjölk. Det här är ju såna här lite specialitetgodisar, men man kan ju koka dem också på komjölk. Det blir inte riktigt samma smak, men man får ju getmjölk också i butiken nu för tiden om man vill prova på det. Jag har ju naturligtvis vår egen råmjölk av get. Men har man inte det så har man inte det. Jag önskar att du kunde få smaka på dessa för att det är jättegott. För min cajeta så behöver jag naturligtvis då getmjölk. Det är min första ingrediens. Och sen behöver jag massor av farinsocker. På 5 deciliter getmjölk behöver jag 2,5 deciliter farinsocker. Så ganska mycket. Och det är huvudingredienserna. Men sen behöver vi någonting speciellt och det är soda. Den ger lite smak och den gör den här cajetan väldigt speciell. Så det är också orsaken till att jag har en stor kastrull. Även för små mängder lönar det sig att ha en stor kastrull därför att sodan får det att pösa så otroligt. Och sen har vi kanel. Man kan använda kanelstång, men nu har jag kanel. Och sen vaniljextrakt. Vaniljsocker går ju också bra att använda. Så, men då är det bara att ösa i dessa och sen får vi börja koka. Och soda var 1/4 tesked per sats. Det kanske jag glömde nämna mängden på. Där har vi alla ingredienser förutom vanilj som vi tillsätter senare. Och nu då, bara att lägga igång. Ser man att sodan börjar liksom reagera här. Det doftar så gott. Och nu ser du varför jag sa stor kastrull. Så stor som möjligt. Och blir det så att det närmar sig kanten, då får man dra den av värmen ett tag. Så här bara. Så lugnar det ner sig. Nu börjar det äntligen tjockna. Man ser att det är lite tjockare, men mer tjockt än så här ska jag ha det. Jag vill ha det så tjockt att det liksom lämnar ett spår efter sleven. Så det är en bit kvar. Nu tillsätter jag vanilj. Så. Då har vi alla ingredienser i vår cajeta. Vaniljen är inte nödvändig, men jag tycker det är lite gott med den. Nu mörknar det. Man ser när man drar i botten att det börjar komma lite mörkare färger där. Och det närmar sig. Nu är det nästan så att jag
plockar fram mina burkar. Sådär, nu har den lugnat ner sig för den är borta från spisen och nu ska jag hälla den i mina kärl. Okej, nu är kahetan på burk och nu ska jag bara skriva etiketter så att jag får etiketter på mina burkar. Så. Sådär. Då ska vi ha fudge. Okej, och för vår fudge ska vi ju också ha getmjölk. En enkelsats är 4 deciliter getmjölk och 4 deciliter socker, så massor med socker. Sen också 1 deciliter farinsocker, 75 gram smör, ordentligt smör och ett kryddmått salt, en nypa salt, ett kryddmått. Och det är också bara att blanda allt i kastrullen och sen kör vi igång. Så, här har vi nu då alla ingredienser för fudge blandat. Det här är en stor sats fudge så att därför har jag min största kastrull på 10 liter. Men nu ska vi först vänta att smöret smälter. Så den största skillnaden till kaheta är att vi ska ha smör i fudgen. Det ska vi inte ha i kahetan, men det som vi inte har i denna fudge, som man kan ha i, men inte i det här basreceptet, det är kanel. Och kanel ska vi alltid ha i kaheta. Så där, nu ska vi vänta att smöret smält och sen ska vi koka upp det. Så där, nu har smöret smält och nu börjar det spännande skedet då vi ska ha det att koka, men inte koka över. Det är ju alltid, alltid lite spännande när man kokar sånt här. Så där. Nu bubblar det riktigt ordentligt här. Nu rör jag bara långsamt så att jag rör i botten så det inte bränns vid. Och det här behöver man ha koll på hela tiden. Ju mer du gör på en gång desto längre får du ju koka. Så att nu gör jag en trippelsats här och det kommer att ta sin tid eftersom själva kokningen ju gör att vätskan reduceras och vi småningom får en fast massa. Också temperaturen alltså naturligtvis inverkar, men det tar tid alltså att få ut vätska ur mjölken. Om det riktigt börjar sprätta omkring här då kommer man sänka temperaturen lite, vilket jag gjorde nu. Men nu får man också vara mer noggrann med att röra om så att man inte bränner vid den här smeten, för den börjar bli mer och mer känslig. Det doftar riktigt gott i det här skedet. Det blir bara bättre och bättre. Nu tänker jag ha i en sån här termometer. Och det här underlättar lite eftersom man ser hur het smeten har blivit. Men jag tänker ändå göra kulprovet, så nu vill jag komma upp i 120 grader ungefär. Och när det närmar sig då kan jag testa med kulprovet om smeten har kokat tillräckligt. Efteråt så behöver smeten svalna en hel del, så att därför ställer jag i den här nu. Så vet jag att den har svalnat också sen.
Och den har en sån här hållare här. Så jag kan ställa den på kanten. Jag kan sådär. Och nu ser man kanske att smeten lite har bytt färg igen. Den börjar bli mer brun. Så vi ska se. Den har nu kokt i 30 minuter. Så jag tror vi har en stund kvar. Nu ska vi göra kulprovet och till det behöver vi kallt vatten. Och så ska vi ta lite smet. Och låta det svalna och sen ska vi se om det går att forma en kula av det. Det är nära men inte riktigt. Okej, nu ser jag en lite mörkare brun färg när jag rör om. Så nu gör vi ett nytt försök med kulprovet. Nu börjar det duga, tycker jag. Det är en kula visst. Sådär. Så nu stänger vi av plattan. Klick. Och flyttar bort kastrullen från värmen och låter den stå utan att röra i den alls. Den kommer ju fortsätta puttra här lite, men nu ska jag vara jätteförsiktig så att jag inte stör den för mycket. Men nu ser jag att det blir lite mörkare där på botten, så det vill jag liksom lite få upp så att det inte bränns vid. Men annars så ska vi låta den här smeten svalna tills den är under 70 grader. Och då ska vi vispa den. Om man håller på och rör i den medan den svalnar så får man små sockerkristaller i den och det vill jag inte ha. Det gick åt 1 timme för mig att koka den här smeten. Och ja, så det är ungefär 1 timme det går åt. Och nu kan vi förbereda en form med bakplåtspapper eller smörpapper där vi kan hälla massan sen när vi är redo att hälla dit den. Okej, det har nu gått nästan 45 minuter för att få ner temperaturen, men nu börjar den ligga där nära 70 grader, så alldeles strax kan vi börja vispa det här. Och så vispar vi bara. Nu börjar det ju bli lite mer tjockt och vi ska alldeles strax försöka hälla den i formen, och det är viktigt att få dit den innan det stelnar för mycket. Men lite ska jag nu vispa. Så, väldigt tjock och härlig smet nu. Då ska vi ha in ner den i formen. Nu ska vi få hit den. Hela smeten. Så där ja. Då har vi den i formen och nu får den bara helt enkelt, där ser man sånt som satt på kanten som inte blev vispat. Så här mycket ljusare blev den fudgen när den blev vispad. Och det gör ju att den är lite så här fluffigare, inte så seg som en ovispad kola. Så nu får den stelna här. Nu är ju den här väldigt varm fortfarande, så då vill man inte ställa den i kylskåp än. Men efter att den har svalnat till rumstemperatur kan man ställa in den i kylskåp och sen skär vi upp den
när den har stelnat. Nu ska vi skära upp den här fudgen och sen är den färdig. Så fin! Sådär! Då har vi fina kuber av fudge. Då är det bara att packa dem i cellofan eller burkar eller hur man vill. Sådär! Det blev väl fint med cellofanpåsar och fudge. Sådär ja! Nu har vi godis inför jul och vi ska se vad vi hittar på nästa vecka. Någonting mer inför jul måste man kanske ha också, så att hoppas du har det sött och gott. Hej då!